välkomna till en ny Pokémon-vlogg på min kanal. Nu så är årets Halloween-event i full gång i spelet. Alltså året för 2020. Så man går få dubbelt när man transferar och dubbelt när man fångar. Så låt oss ta och fånga en då. Vi kan ta en Gastly då. Så använder vi ett Pinap då. Oj, den missade totalt. Jag filmar. Yep. Där tog jag ett Pinap där. Ja, så då får man 12 stycken godis här. Och annars hade man fått 6 stycken om jag inte hade använt ett Pinap Berry. Och 3 stycken i vanliga fall. Och sen ska jag även ta och transfera en Pokémon också. Vi kan ta köpet. Då får man 2 stycken då istället för en då. Som det hade varit i vanliga fall. Och sen är det även lite uppdrag här också. Jag ska transfera 13 Pokémon. Och fånga 13 stycken Ghost-type. Den är jag nära att få. Och 13 stycken Dark-type. Och sen 30 stycken Ghost-type Pokémon här. Och transfera 4 Pokémon. Och fånga vet du, det är 34 stycken. Ja, men den kan nog ta lite längre tid. Men jag gör mitt bästa. Då är fånga 13 stycken spök-Pokémon avklarat då. Så då ska vi se var... Oj, vi går in och kollar här då. Här. Se vad vi får för något. En Gastly. Ska du också pappa eller? Vi kör en Pinap på den här också. En Ultra. Ja, precis. Du står där. För jag tror det är ett uppdrag så här när man ska evolva en Gastly eller Haunter, så är det va, till en Gengar. Och då är det bra att jag har lite godisar. Den var rätt så bra. Så den tar vi och skärmmarkerar. Vad är det mer vi ska göra? Det är transfera 13 stycken Pokémon. Då kan vi göra det på en gång. Så de. Sådär. Då är det avklarat. Så då kan vi se, då får vi 10 stycken bollar då. Och sen är det fånga 13 stycken Dark-type Pokémon. Alltså det är 12 stycken kvar där, så jag får höra att få. Och där, claim reward. Och fånga 30 Ghost-type, alltså spök-Pokémon där med. Ja, men jag har lite att ta igen. Det här är inte en vanlig Pokémon jag hittar sådär jätteofta. En Chimecho. Jag är osäker på om det här är en Ghost eller en Dark-type Pokémon. Men det ser vi. Jag får med att det är där man får lite mer Stardust utav också. Men let's see. En Psychic var det. Jo, 1000 Stardust fick man. Ja, då var det ju lite mer i alla fall. Den här var bra. Helkass. Så den kan vi ta och slänga. För jag har flera stycken sådana. Det är bara 12 stycken spök-Pokémon till jag ska fånga. Och jag får det till 5 stycken vanliga Pokémon då som jag ska fånga. Så den är jag väldigt nära av 2. Och sen är 10 stycken Dark-type. Jag har inte hittat så många Dark-type-Pokémon har jag inte hittat. Men spök-Pokémon lär jag säkert hitta fler utav. Det tog längre tid när jag trodde det skulle ta att fånga 30 spök-Pokémon. Men detta är sista nu då. Så nu blir jag faktiskt få den här. Så vi kör en golden. Ja, det är lite ljud i bakgrunden. Men så får det vara. Garrett. 30 Ghost-type Pokémon då. Då tar vi och kollar vad vi får. Nej. Den här fiskmåsen vill jag inte ta. Claim reward. Då
var det en Gastly vi skulle fånga där. Nej, vad säger jag? Duskull. Ja, jag säger lite fel ibland. Fick den på första kastet. Och sen tar vi och snurrar på det här. Fick vi två stycken bollar där och ett hallon. Och nästa claim tar vi och gör om en stund. We can come back, but the time is gone. I'm running to escape from your love tonight. Cause I know your heart, don't try looking for someone to forget. Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you left me here lonely, We can come. Är det dags att slutföra uppdraget då? Så vi kollar vad vi får för något här då. Claim reward. Och då är det 3 pineapple, 4 raspberry. Och en Pokémon vi ska fånga här. Jag vet inte vilken det är. Men vi kollar. Janmask. Den här brukar jag bara se när det är Halloween-eventen. Kör en pineapple. För jag har inte evolven på den här. Jag fick inte den förra året, för jag körde inte så jättemycket då. Missade jag den? Ja. Och det kommer säkert bli så här nu när vintern kommer också, att jag inte kommer köra lika ofta. Bara några, lite då och då när jag känner för det. Inte varje dag i alla fall. Jag kör inte varje dag nu heller på hösten. Ja, för jag har bara 18 godisar till mig, så det var inte många jag fångade. Men var den bra? Det var den. Så en stjärnmarkering på den. Jag tror detta är min bästa Janmask som jag fått innan. Jag har inte fått så jättebra innan. Så tar vi och kollar vad nästa uppdrag är. Fånga 10 Dark Pokémon. 8 Nice Froze. Sen, oj, 108 stycken Pokémons. Ja, Dark-type Pokémon har jag inte hittat sådär jättemånga utav. Så den kan nog bli lite svår att göra i den här videon. Så den får jag nog göra off-cam. Men det ska nog gå bra. Och en Alolan Rattata. Varför inte? Nej, men de här uppdragen som det är nu man ska göra, jag tror inte jag kommer hitta så jättemånga fler utav dem. Så det får jag helt enkelt att göra off-cam. Men det går lika bra. Nu så dök Pikachu med en Halloween-kostym upp också. Och den brukar jag också spåna under eventen. Alltså Halloween. Så den vill jag ha. Jag har för mig att man inte kan evolva de här också. Så det är lite tråkigt. Men jag fick den. Ja, det är 52 stycken så jag hade velat evolva den här annars. Men då hade jag velat ha en bättre. För den här var bara en stjärnig. En 3-stjärnig hade jag velat ha i alla fall. Om det hade gått att evolva dem. Men nu verkar det inte göra det. Jag vill också evolva fram en ny idag också i den här videon. För det är inte så många nya som spånar ute i det vilda. Så vi tar och kollar här. Jag vet vilken det är. Någon av de här då, Sol-Louise. Så vi kollar vilken jag ska ta. Antingen den. Eller den. Jag tror jag kör den här på 715. Det här är också en 3-stegs utveckling också. Så det kommer vara 100 stycken godisar sen till den här då. Men det är alltid roligt att få en ny i Pokédexet. Jag har även fått lite nya också, som jag inte har spelat in, att jag har fångat dem off-cam. Så vi kan ta och kolla här. På recent. Ja, det är så många här jag har fångat. Men jag har tagit den här, Darumaka. Den fick jag ett ägg för några dagar sedan. Sen har jag även fångat
en till också. Så det är bra. Deerling har jag också fått. Ser ut som ett litet rådjur. Ja, så det är väl typ de som är de senaste jag har fått då. Ja, eftersom man går så pass mycket också så fick jag ta lite paus här i hängmattan då. Och det är den här då. Och den är faktiskt rätt härlig ändå. Men det är ingen sån som är gjord av tyg som det brukar vara i vanliga fall. Sådana som brukar vara mellan två stycken träd. Utan den här vet jag inte vad den är gjord av. Så jag vågar inte riktigt svara på det. Men tyg är det inte i alla fall som de vanliga brukar vet det vara. Men den är rätt avkopplande i alla fall. Jag ska precis bege mig hemåt nu. För det verkar inte vara så mycket mer Halloween-Pokémon och Dark-type-Pokémons i Billås park. Men nu när jag satte igång appen så dök en Sableye upp. Men den ser lite annorlunda ut den här gången. Det ser ut som den har en Litwick-hatt på sig. Ja, men den ser rolig ut i alla fall. Jag har faktiskt fångat rätt mycket Pokémons nu också. Så jag får ta och kolla det. Det var en Dark-type i alla fall. Ja, men det var ändå någonting. Och så ska vi och kolla hur många det har blivit då. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja, det är, jag orkar inte räkna dem en och en. Men alla utav de här har jag bättre fångat idag då. Så det är nästan runt 40 stycken skulle jag gissa på. Och det är väldigt bra. Jag har maxat några Pokémon nu också. Min högsta Tyranitar. Den är på 3712 nu då. Så den kan jag inte lägga mer power-up på. Jag måste levela upp då. För jag ska kunna göra det. Så det är två maxare nu då. Tyranitar och min Dragonite. På 3562. Så jag har väldigt många nu att kunna raida med då. Ja, det är raid som börjar där om 40 minuter. Men så länge orkar jag inte vänta. Så jag tror faktiskt det här var allt för den här videon idag. Det blev ändå lite av uppdragen som jag klarade av i alla fall. Att fånga 30 spökpokémon och 34 stycken vanliga pokémons. Så jag är nöjd med den här videon. Så tack ska ni ha för att ni har kollat. Ni får ha det så bra och så ses vi en annan dag. Hej då!